Och välkomna till dagens lektion. Idag så tänkte jag att vi börjar med en liten kort repetition av vad vi gjorde förra lektionen. Det är ändå en vecka sedan vi sågs nu och det kanske är så att några av er har faktiskt glömt vad vi läste om förra veckan. Vilket jag hoppas att ni inte har gjort. Men så här var det ju. Förra lektionen så hade vi ju lite introduktion. Vi presenterar oss för varandra, lärde känna varandra lite grann. Många av er känner ju redan som sagt. Vi pratade om de olika delarna i hem- och konsumentkunskapsämnet. De olika perspektiven som vi faktiskt kommer att jobba med. Vi pratade om hälsa som ett stort arbetsområde. Och det var ju faktiskt där vi körde igång med förra lektionen. Och vi började ju faktiskt med att prata en del om vad hälsa är och vi kom in på de olika näringsämnena. Och jag hoppas att ni kommer ihåg de näringsämnena. Att vi faktiskt pratade om kolhydrater, fett och protein. Som de tre stora näringsämnena som faktiskt ger kroppen energi. Kommer ni ihåg att protein var lite speciellt? Proteinets huvuduppgift var inte att ge energi, utan det var att bygga upp kroppens muskler och celler. Ni gjorde också en liten Kahoot och testade på det. Och jag hoppas att ni kommer ihåg vem vinnaren var. Ni fick en liten läxa av mig. Ni skulle se en film som handlade om de här näringsämnena. Och den filmen var 5 minuter lång. Och nu så skulle jag vilja att ni börjar med att sätta er i era basgrupper och diskutera den här filmen lite grann. Det kommer ett gäng frågor på nästa sida i Blendspacen. Så att kolla de frågorna, diskutera, utse en som antecknar och... Det ska vara korta anteckningar, så inget mastodontarbete. Men de här anteckningarna lämnar ni sedan in under arbeten. Okej? Okay? Sen är det bara att ni fortsätter med Blendspacen efter att ni är färdiga med diskussionen i grupperna. Och då blir det lite mer individuellt arbete, men ta gärna hjälp av varandra i basgrupperna. Men jag vill att alla sitter i sina basgrupper. Vi flyttar inte omkring. Utan det är basgrupperna som gäller. Okej? Okay? Lycka till och kör hårt. Jag ser fram emot att träffa er nästa vecka.